Somliga säger att vägen slutar här i Chautiasjaur, men byborna själva säger tvärtom att det är här vägen börjar. Hur det än är med det så är Chautiasjaur något så ovanligt som en glesbygdsby som växer. Det är så ung by, det är 30-31 år på medelåldern här och det är ju ganska unikt. Det är ju ändå en bra bit mellan dit vi flyttade, det är 160 mil. Vi kommer ju nästan till syd- eller Norditalien på. Det är lite kulturskillnad är det ju. Hit till byn in till sjön, strax ovanför polcirkeln, mellan odlingsgräns och tundra, vill unga människor flytta och bo kvar. Jag tror det finns en stor trygghet i att ha barn också på ett sånt ställe där folk liksom hjälper varandra, tar hand om varandra och ser efter varandra. Det finns inga begränsningar vad man kan och inte göra, men det är typiskt kjortest. Allt är inga problem. Det så hörs det överallt. Om du ska göra någonting, ja men det är inga problem, vi löser det. Sen tar man tag i det. Oftast löser man det på ett eller annat sätt. Så det är också mentalitet här. Det är flott kalas i helgen. Ja. Ja. Och då kommer Micke och hela gänget. Hela gänget kommer. Ja, det är perfekt. Här i Chautiasjaur, eller Chautias, fann vi, förutom ett gäng levnadsglada människor och ett något udda husdjur, även en årligen återkommande kulturfestival som drar publik från världens alla hörn. So nice place, I think. Yes, I love churches so much.